Hej! Idag tänker jag plantera om mina kruktomater. Jag har Vilma. Jag har 10 stycken Vilma och sen har jag 6 stycken Venus. Och de behöver verkligen få komma i större kruka. Men nu är den här jorden kall eftersom jag precis tog in den här säcken ur bilen. Så jorden är kall, så jag tänker sätta den i krukor för att den ska värmas upp lite snabbare. Och så ska jag börja med soil blocks, de här större soil blocks med sån här, jag visar det sen. Men jag ska jag måste plantera om mina kolplantor, och alltså det gäller huvudkål, för de är i såna här mikrosoil blocks, och eftersom den här jorden ska få vatten iblandat för att det ska hålla ihop, så kommer jag att använda varmt vatten och då får jag lite mer värme i den här jorden. Kolplantor bryr sig inte fast det är lite svalt, men däremot tomater vill absolut inte ha det kallt. Så jag vill vänta att den här jorden har blivit varm innan jag planterar om mina kruktomater. Men så, nu får vi börja med soil blocks då, alldeles strax, bara jag får all jord i de här krukorna. Och sen ska jag också starta några dahlior. Woho! Äntligen! Äntligen! Ganska blött får det vara. Och så vill man ju inte ha stora klumpar som inte går att smula sönder, inte heller kvistar. Det ska vara så här att man kan klämma ut lite vatten ur klumpen. Så rätt blött får det vara, men inte för blött. Okej. Så här har jag mina kålhuvuden. Det här årets fina kålhuvuden. Och som ni ser så de är ganska långa och rangliga, och man kan plantera ner dem djupare, men jag bestämde mig nu ändå för att bara sätta dem i vanliga större soilblocks, och då kommer nivån att stanna på samma nivå som det är nu, alltså ytan. Men det är så mycket enklare eftersom jag har så pass många, så tänker jag göra så istället för att försöka få dem djupare ner. När jag planterar ut dem sen, så då kan jag gräva ner dem lite djupare för att göra liksom själva plantan mer stabil. Men den bildar inga nya rötter eller så. Så nu är det bara att börja på med soil blocks då. Och ja, ska jag ta loss en här så att ni får se. Vilken ska jag ta då? Här tar jag en. Oj då, där var ju faktiskt 2. Men ja, i varje fall. Så här ser man att det är en liten pytteliten kub och rötter hänger ut där. Nu är ju frågan då att ska jag separera de här 2 eller ska jag låta den växa så här? Jag ska räkna lite hur många jag har där totalt. Och så ska jag se om jag separerar dem eller inte. Men separerar man dem så måste man ju vara väldigt försiktig så att man inte sliter sönder någon av de här plantorna. Men den här lilla kuben ska alltså passa in i det som blir kvar här. Nu har jag testat redan att jag får till kuber med den här blandningen, så att här ser man, väldigt smutsigt, men här ser man att det finns såna här
kuber också här, den färdigt. Och de här är ju alltså exakt samma storlek som de där små kuberna som mina plantor nu växer i. Så när jag har gjort en större kub så då är det bara att ploppa ner varje liten kub i den större. Och då är ju planteringen superenkel och supersnabb på så vis. Så, nu ska jag bara trycka ut lite soil blocks då. Ska jag flytta på plantorna lite. Då ska jag flytta dem dit. Och sen ska vi se om jag kan få den här brickan här. Och så ska vi se om jag skulle få, kanske jag har brickan där i alla fall. Och sen börjar jag trycka ut soil blocks ur den här jorden. Så då alltså trycker man bara ner i den här rätt så våta jorden. Trycker man ner formen och då måste jag trycka här, inte här. För att liksom packa in jord i de här hålen. Och nu har jag en slät botten här för att också de här kubarna ska få en slät botten. Så gör man så här. Och sen ibland vill de hoppa ut för mig. Sådär. Det var lite någon sån här större kluns. Jag vet inte vad det här är. Ja. Sådär. Men nu kan jag ju trycka här lite så får jag ännu in dem lite längre. Man kan ta någonting, till exempel en träbit eller någonting bara för att släta av den här ytan. Så att man inte får extra jord här utan man verkligen får den här skarven mellan blocken att synas. Personligen så tycker jag det inte är så viktigt. Alltså, man sparar ju kanske lite jord om man gör riktigt mycket. Men så här. Och sen ska jag trycka ut dem här. Nu tror jag att förra året lyckades jag få in 30 stycken på en sån här bricka. Så då håller jag i här under och sen trycker jag här på. För att få ut dem. Så. Och sen lyfter man försiktigt och hoppas att allt lossnar. Okej, det blev inte snyggast i världen. Jag ska visa. Där. Det blev väldigt ojämnt så jag tänker att jag gör om de här. Jag vill gärna att den här kanten blir något sån här lyckad. Så att den här lilla kuben jag ska plantera verkligen kommer ner i den här nya. Så att rötterna får växa åt alla håll. När rötterna når ytan här så då kommer de kommer inte att bli så här som de blir i plastkruka att börja växa längs kanterna. Utan de spretar på här, ofta letar de in sig nog i nästa kub i viss del, men det är väldigt lätt att separera dem och rötterna är liksom redo att börja växa när de planteras sen ut. Nytt försök då. Man kan ju alternativt, jag tycker det går snabbare när man gör så här. Men det där, man kan ju också liksom trycka in här, då kan man försäkra sig om att verkligen få in jorden i varje litet skrymsle där upp till. Nu kan jag ju till exempel göra så här med hela blocket. Eller sen gör jag det bara lite där i början för att liksom få det där övre kanten bra. Och nu är det ju inte så att man måste ha en sån här soilblocker som den här heter. Det finns andra typer också. Du kan ju också bara liksom pressa in jord om du har en låda. En låda med stadiga kanter, så kan du bara trycka in jord där och bara pressa den med handen så att det blir som ett stort block. Och sen vänder du på hela lådan och låter din jordkaka komma ut och sen skär du upp den eller delar upp den med linjal eller kanske till och med en såg eller någonting, bara för att liksom få långa raka linjer där. Så man måste inte ha sån här utrustning för att göra det.
Men jag älskar den här. Så jag kan varmt rekommendera att skaffa en sån här soilblocker ifall att du är intresserad av en sån. Det finns nog på webben, säkert ställvis också i butiker, men här hos oss har jag inte sett dem i butiker, åtminstone inte än. Det finns såna här där man får en och en. Det här är sett i butiker här, men det känns onödigt. Sen är det också möjligt att bara helt enkelt göra ett block eller en klump så här. Voilà! Den här fungerar också lika bra. Ibland har jag gjort några riktigt stora om jag skulle ha någon lite större planta. Utmaningen är att liksom få dem att hålla fukten när de blir riktigt stora om man inte får pressat den bra. Men alltså allt är möjligt. Allt är möjligt när man talar om trädgård och levande grejer. Så nu ska vi försöka då om jag kan få ut den här och om de blir bättre. Oj, oj, oj. De satt så bra fast så att de ville nästan inte ut ens. Men nej! Den kan jag fixa. För alla andra blev bra. Jag klämmer in den här mellan. Men se, den här blev ju fin. Och man ser att de håller ju ihop då. De håller ju ihop. Fast det bara är jord. Så, då ska jag bara ha brickan full innan jag börjar ploppa dit mina plantor. Sådär. Nu tog min jordblandning slut så att det blev 24 block. Men jag har ännu rum för 6 stycken. Så jag kommer att laga 6 till. Men innan jag gör det så tänker jag plantera om 24 stycken. Därför att det är det roligaste. Så man kan ju göra det roligaste mellan varven. Och sen får vi fortsätta. Här är de. Och då är det att börja på dem. Men här. Perfekt liten planta. Så fin. Så. Då är det bara att ploppa ner den här någonstans. Vart ska jag ploppa den? Här kanske. Och ja. Se bara hur fint rötterna liksom spretar åt alla håll och är redo att växa vidare. Så. Då ploppar vi ner den där. Och då har vi omskolat en planta. Lätt som en plätt. Man kan liksom också, om man känner för det, fylla på med jord lite så här om man vill det. Nu ser man ju att en del rötter har blivit så långa att de hänger kvar på utsidan här, men det är liksom inget problem. Om det känns att det blir stora glapp någonstans, då kan man fylla på med jord eller någonting. Men nu gäller det ju att se till då att man håller sådden, eller inte sådden utan plantorna fuktiga. Men de här jordblocken är ju nu blöta, så det borde inte vara någon brådska med att vattna eller så. Speciellt inte om man inte ställer dem i direkt solljus. Ställer man dem här i direkt solljus så blir det ju, då får man ju se upp lite mer. Men nu ska jag nu försöka få hit block och sen ska alla de här också få block. Medan jag höll på här så upptäckte jag dessa små rackare. Kan man se den? Där är en liten larv. Där. Och det här är sorgmyggans larv. Larv är. Så de äter ju rötterna på små plantor. Och
De fanns här på ett hörn av de här små sojblocken som jag hade. De har som till all lycka inte lyckats få livet av några av mina plantor här. Men jag ville plocka bort all den här jorden som fanns där nära till och lösgjorde plantorna därifrån. Så, nu är det dags att få Vilma planterad i större krukor och jag har såna här. Och nu borde ju jorden vara något sånär uppvärmd. Och de här små brätterna har jag använt några gånger. Det är ganska klen plast, men det har gått bra att använda det flera år. Vi har ganska bra hål i botten så att man kan trycka till där lite och hjälpa till för att få loss dem. Jag vågar inte knycka liksom. Men vi ska plantera om dem och så har Vilma fått ett nytt hem. Det är inte alls för mycket rötter här ännu, vilket är alltså jättebra. Nu plockar jag ut dem alla först. Det är ju alltså bara en tomatplanta kan man enkelt plantera djupare ner. Då vill man plocka bort bladen så att de inte blir kvar där och ruttnar. Så petar jag bara ner ett hål där och sen kan jag fylla på med lite jord här upp till. Så. Det är ju det enklaste som finns där. Sådär, 6 stycken Vilma, 4 stycken Vilma och 6 stycken Venus. Där är lappen, en banan. Den är inte odlat och sen har vi då ett 100-tal kolplantor. Sådär. Dahlior startar jag helt enkelt i 3 liters påsar. Så jag tänker sätta jord i de här påsarna. Och så ska jag starta de här 2. Ja, fina. Underbara. Det är bara en knöl och en knöl. Så det är bara 2 stycken. Det är ju ganska lätt att göra sig nya dahlior av sticklingar. När det väl börjar växa här så då är det lätt att bryta av och sen plantera i egen kruka och hålla det fuktigt och sådär. Jag kan visa det sen när det händer. Men det där, nu tänker jag först blötlägga de här knölarna en stund. Man kan göra det i många timmar. Men jag tror det blir lite kortare än många timmar nu. Jag tänker att jag kanske äter under tiden som de får ligga och dra i vatten, i ljummet vatten och jag tänker fylla på lite jord i de här påsarna därför att jorden är kall och jag vill att den lite värms upp. Dahliorna är inte sådär superförskräckta fast det är lite sval jord, men det är ju trevligare om det är varm jord, så att jag tänker blötlägga dem här i vatten helt enkelt i den här krukan och sen ska jag plantera dem. Här har jag min surkål eller typ kimchi och här har jag ju alltså kål. Min egen kål och egen morot och egen vitlök och egen chili. Så liksom det är jättehärligt när man kan äta sin egen odlade mat. Jag har ju redan sått kålen som du vet och chili. Vitlöken har jag ju planterat redan på hösten. Och ja, morot, det blir direkt som sen. Jag tycker den är bara fin att ha som färg här egentligen. Jag tycker
tycker jättebra om surkål. Det är bra för magen. Väldigt bra för magen eftersom det innehåller mjölksyrabakterier. Och dessutom så innehåller kål väldigt lite kolhydrater, vilket är bra för mig eftersom jag försöker hålla en sån här ketogen kost. Ja, så det blir snabbast. Lite snabbstekta köttbullar och surkål. Alright, nu är jag mätt och belåten och ska plantera mina dahlior, min årets första dahlior. Ja, och de har fått stå i vatten och alltså det är inte nödvändigt, men det hjälper till lite därför att de här, när jag köpte dem i butiken har de ju hängt där, jag vet inte hur länge. De har varit i något lager och de kanske är väldigt torra. Så för att hjälpa dem på traven så har jag då låtit dem ligga i vatten och suga upp lite välbehövlig vätska då. Nu har jag låtit dem vara kvar i påsen så jag måste hälla bort ur påsen så jag inte har det överallt. Och nu tänker jag ta den här för att den tänker jag sticka ner i påsen så att jag vet vad jag håller på med och vad jag har där. Vad jag håller på med det vet ju ingen, men så här. Och då har jag alltså bara fyllt på jord i den här 3 liters påsen och nu ska jag plocka ut knölen då. En dahliaknöl är ju ganska märklig. Den har flera sorters knölar. Den har såna här avlånga och sen en sån här mer rund. Och båda måste finnas, annars blir det inget av den. Och sen här är det väldigt tydligt att det är här som plantan har varit. Så nu kommer jag att placera den här den vägen med det blivande skottet uppåt. Man kan tycka att det är självklart, men ibland är det inte. Så då placerar jag den här. Och orsaken till att jag har 3 liters påsar är att jag vet att de kommer att vara tvungna att vara kvar här ganska länge. Mer än 2 månader misstänker jag. Därför att jag vill plantera ut dem, inte i kruka utan ner i marken. Och vi brukar inte ha tillräckligt varmt. Vår sista frost i medeltal ligger i början på juni. Så jag vill inte gärna ställa ut dem om jag inte känner mig sådär måttligt säker på att det inte blir frost. Nu tänker jag fylla på jord här ur påsen. Nu är det ju ganska sval jord, men den har ju varit inne här nu så länge jag håller på så att den är nog något sånär varm. Det behövs inte så mycket jord ovanpå utan bara lite. Det som är kvar av det gamla skaftet får gärna sticka upp lite om man lyckas med det. Det gör inget fast det syns lite av knölen också. Så. Och då sticker jag ner den här i påsen så då vet jag vad jag har där. Jag tänker sen fästa den på utsidan med hjälp av tejp med att jag börjar så här och sen tar jag den andra. Café au lait. Och ser fram emot dessa i sommar. Jag köpte den här vasen jag har här framför faktiskt. Den köpte jag bara med tanke på dahliorna. När de blommar. Då ska jag ta in dem. Plocka in en hel massa och njuta. Njuter ju naturligtvis också utomhus. Men jag vill också njuta av den inomhus. Ska se hur den här knölen ser ut då. Ja. Här är det ju också rätt tydligt att det är här som den har haft själva plantan. Så att då ställer vi ner den. Sådär. Och lite jord på. Det är smidigt för mig att
starta dahliorna i plastpåsar så här, för att jag har inte så många krukor och jag ska inte ha dem i krukor utan jag ska ha dem där ute. Så plastpåsarna värms snabbt upp. Jorden blir snabbt varm när solen lyser på dem och det är bra. Och nu i början så behöver de ju en del fukt, inte för mycket, man vill inte att det ruttnar, men jag kan stänga till påsarna lite, så då behöver jag inte bry mig om att vattna dessa och kolla dem jätteofta innan jag ser att det börjar hända, och det ser man ju väldigt enkelt eftersom de är i påsar. Så nu behöver jag alltså bara vatten. Lite vatten, inte för mycket, man vill inte ha ruttna dahliaknölar. Inte vill man ha mycket mögel heller, vilket man också kan få, men det är ju inte farligt. Lite mögel, sån där vit mögel som kan komma på jordytan, det är ingen fara. Men man vill inte att själva plantan börjar mögla. Och ifall att man känner att det inte är tillräckligt fuktigt här inne, då får man ju vattna mer efter ett tag. Sådär, nu tänkte jag knyta till här faktiskt, och sen tänker jag kanske ska binda fast den här, eller? Nej, jag tar tejp. Nu tänker jag ställa den här medan den andra ska tejpas. Ja, så att svårare än så är det inte att starta dahlior. Jag ska visa sen när de börjar växa, så kan jag visa hur jag gör för att ta nya plantor. Sådär. Och så knyter vi till den också. Då ska jag bara gå och försöka få dessa kruktomater tillbaka under lampan. Vet inte hur de ska rymmas, men jag ska försöka. Kolplantorna vet jag inte. De kanske jag vågar ställa ut på min inglasade terrass, därför att där är det lite varmare än riktigt ute. Och vädret ser ut att hålla sig, liksom, det är utlovat plusgrader i 10-dygnsprognosen, så kanske vågar jag. Vi ses.